Sportbladet 22 mars 2018 klockan 8:23. Wolfgang Tischler har hyllats unisont efter OS-succén, men inte av Theo Södergren som han övertalade att byta sport från längdskidor till skidskytte. Det har varit bedrövligt. Jag har varit totalt bränd i 2 år, säger han till Expressen. Han har ingen talang för skiftet, säger Tischler till samma tidning. När 3 milen avgjordes under SM-veckan i Skellefteå igår var det bara landslagsmeriterade åkare på de 6 första placeringarna. Sen kom Theo Södergren, 33, foto Carl Sandin, Bildbyrånja. Även han har landslagsmeriter, men det var flera år sedan nu. 2015 bytte han till skidskytte på Wolfgang Tischlers inrådan. Men medan Tischler format Hanna Öberg och Sebastian Samuelsson med flera till världsstjärnor, så har han kört Södergren i botten, menar han. Det går bara inte, det har varit bedrövligt. Jag har varit totalt bränd i 2 år, säger Söderhjelm i en intervju med Expressen och fortsätter. Man kan väl säga att vissa svarar bra på Wolfgangs träning. Men inte alla, antingen tar man oss medalj, eller också går det överstyr. Han berättar att till nästa år ska han arbeta med ett nytt träningsupplägg, om det blir skidskytte vet han inte. Man kan inte stöpa 15 individer i exakt samma form, det går bara inte, säger han. Han är bra men inget speciellt, men Wolfgang Tischler är inte av samma åsikt. Till Expressen replikerar han: vissa har talang för att bli idrottare i världsklass, andra inte. Theo har inte den talangen. Han har inte talang för skytte, säger Tischler och fortsätter. Han var inte världsklass inom längdskidåkningen och han kunde inte bli världsklass inom skidskyttet. Han är bra, men inget speciellt. 22 mars 2018 klockan 8:23.